alla från Sverige. Det luktar hockey och det doftar, ödmjukt sagt, massa kompetens. Det här är programmet där vi alltid har något viktigt att säga. Och nu kör vi. Sex heta fighter i SHL denna lördag. Vi kanske hyllar, vi kanske sågar. Vi får se. De heter Vita Hästen och inget annat. Lika bra att tagga det, va? Och givetvis vår unika lista. Hiss och diss även i den. Och Breitholst briserar. Jag tror han kommer släppa en bomb, ta med fan. Ungefär så där hade vi tänkt oss den här sändningen i hockeystudion. Vi gör det som vi gillar allra mest. Vi snackar hockey och vi pratar om det viktiga. Och det är det vi håller på med. Och vi kan väl då konstatera att vi hade en tight match idag i Växjö, mellan Växjö och Färjestad, där Färjestad gick segrande ur striden. Man tog upp 3-1 till 3-3. Pettersson Wenzel i Färjestad målet, matchhjälte, eftersom matchen gick till straffar och extra poängen till Färjestad. Det är alltså i den matchen mot Växjö där Pettersson Wenzel avgjorde, kan man väl säga. Vi ska återkomma till den matchen och till straffarna som avgjorde. Vi tittar på resultat från dagen då i SHL, där vi under dagen har upplevt Frölunda besegrar Djurgården 2-1. Leksand får stryka igen mot Skellefteå den här gången 0-2. Linköping besegrar Örebro 3-0. Luleå, Brynäs 2-1, Modo HV 4-1 och Växjö Färjestad slutade då 3-4 efter straffavgörande. Vi ska återkomma till de här matcherna, vi ska snacka mycket mer om dem i detalj. Alla först ska jag välkomna Daniel Breitholtz. Ja, men tack Claes. Ja, hur är läget? Det är jättebra. Mm. Jag gjorde lite musik-tv igår, så att det var inte rätt. Det är här jag vill vara, ja, det är sport jag vill snacka. Så att jag är glad att det är lördag och jag får stå här med dig. Har du många hockeytankar att bjuda på? Jag tror det. Jag är lite spänd på att göra min Breitholtz briserar. Jag tänkte att jag skulle, som djurgårdare, prata lite om AIK lite senare. Kommer du sjunga ut den? A cappella? Jag kommer garanterat inte sjunga. Jag är oerhört bra på att berätta för människor om de kan sjunga eller inte. Jag kan inte sjunga själv. Det som är spännande idag är att du trots förlust för Djurgården ändå är lite nöjd. Jo, men alltså jag tycker inte att det är helt fel för Djurgården, nya i SHL för året, åker ner till favorittippade Frölunda och ändå får 2-1. Alltså det är inte så jävla illa pinkat. Jag tror inte att det nödvändigtvis bara är dåligt. Jag tror inte att de är glada med en förlust. Men 2-1 på bortaplan mot Frölunda, helt okej. Vi har Valentina Waller, Lisana Waller med oss som expert. Känns det bra att vara i den här kompetenta studier? Jo, det känns jätteroligt. Ja, jag tror att jag har väldigt mycket att komma med. Kommer referera väldigt mycket målvakter och dra paralleller mellan mina egna erfarenheter och spelet. För er som inte vet, Valle, målvakt i Djurgården, dessutom i Damkronorna, spelade OS så sent som senast i Sochi och är en av världens tre bästa målvakter på damsidan. Kommer du liksom våga löpa linan fullt ut? Kommer du våga vara hård? Ja, absolut. Jag kommer vara ärlig. Jag kommer säga det jag tycker. Sen vet ju jag att jag har en fördel, eftersom jag är målvakt, att prata om just målvakter. Och jag vet hur de kanske tänker i vissa situationer och lite sånt. Husse, ser det snäll ut? Men kan vara brutal kanske? Nej, det tror jag inte. Jag är snäll pojk. Såg du något intressant i dagens matcher? Ja, det gjorde jag definitivt. En otroligt stark comeback av Färjestad, tycker jag. Vända i Växjö, det var lite imponerande att se. Jag ska återkomma till det. Daniel, det är ju 2014, då taggar man. Ja, det gör man. Vill man prata med oss så är det absolut lättaste sättet att använda sig av hashtag Hockeystudion eller att äda oss som användare. Vi har ett användarkonto som heter Hockeystudion, kort och gott. Så att, vill du prata med oss, hör av dig. Det kan också vara bra att följa oss under veckorna. För vi kommer lägga upp roliga klipp. Jag är ju själv sugen på att se fighter ofta, så att när det är fighter så kommer jag lägga upp dem så att man inte missar dem. Det här är något annat jag tänker hålla på med, förstår du? Ja, lite tweet of the week, helt enkelt. Vi kommer varje vecka försöka ha lite ögonen och öronen öppna på saker som kan... Är det djungeljud här inne? Ja, men exotiskt. För att försöka hitta det mest intressanta eller roligaste tweetet som har varit under veckan. Det är ju en värld full av hockeyspelare som numera twittrar också. Och veckans tweet är från Andreas Turesson som skriver som följer. Kolla! Här ligger han. Recovery after yesterday's game. Now getting ready for tomorrow's game. See you guys there. Han ligger i någon form av rymdbyxa här.
Det här såg ju oerhört... det är lite NASA över det där. Oerhört konstigt. Vi ska säga att Turesson spelar i Novosibirsk. Ja. Och det där är alltså någon form av... Du vet vad det här är. Det är någon rehab-historia. Ja, precis. Det är alltså kall luft. Det blir som iskänsla på hela kroppen. Så att det här kan man ligga och kyla ner lite. Det borde han ju, eftersom han spelade i Novosibirsk, kunna bara gått utomhus, som vi konstaterade tidigare, Claes, du och jag. Ja. Det här var ju skojigt ändå, för att här låg han i de här brallorna. Vad hände dagen efter? Ja, varför inte titta på det? Остается шайба в зоне. Вот сейчас может что-нибудь быть. И шайба ворота. Счет становится 1-1. Все. Нас отбивает добивание. Гол. Турасон делает дубль. 20 ошибается. Майк Ландин. И... Шляпы на лед, дорогие друзья. Ja, han gjorde han med fan hattrick, ja, direkt efter den här rehaben. Vad har vi lärt oss av det här? Jo, trollbyxa heter det här. Köp den. Jag kan ju garantera att han har beställt en sån till sin hemma, till sin lägenhet i Ryski nu. Ja. Ja, men jättekul för honom. Tack för att du bjöd på veckans tweet och också grattis till hattricket. Sex fighter i SHL dagen till ära. Vi ska ta oss an dem nu, och varför inte börja med det som hände uppe i Luleå idag. Luleå-Brynäs alltså, där Luleå återigen vann, Husse. Ja, Luleå verkar gå som tåget, och det kanske inte jag trodde, eller många andra experter heller så här i början på säsongen, men de har verkligen fått en härlig start, och det måste kännas skönt för grabbarna uppe i Norrland. Det funnits lite viss oro i det laget inför den här säsongen, men det går bra. Ja, alltså jag tror att en sån person som Per Ledin inte är helt oviktig för det här laget. Jag tror han kan få de andra grabbarna att trampa åt rätt håll. Så att, nej, det var, de vann rättvist, tyckte jag. Det hände en oerhört rolig sekvens i den här matchen som man inte ser så himla ofta. Kan vi rulla bilderna på det? Den finns inte på det. Okay. Vi väntar på den ett ögonblick, kan vi säga. För det var, ska vi förklara den? Ja, kul. Bill Sweat då har precis gjort 1-1 i matchen. Passerar sitt lags bås såklart, för att han ska ju köra high five med allihopa i laget för att han har gjort mål, det är kul. Fortsätter förbi motståndarna och fortsätter köra high five. Tyckte inte domaren om. Fick man abuse-utvisning för. Kul! Och kanske kommer det bilder så många gånger. Jag hoppas det. Jag hoppas på det. Vad tror du, Luleå går riktigt bra för närvarande. Vad har du dem i en sluttabell som du har tippat någonstans inför den här säsongen? Nej, jag hade väl tippat dem lite i mitten. Men som de ser ut nu så känns det väldigt bra. Kanske är där uppe och fightas ändå. De verkar hitta något, alltså, något sorts framgångsrecept väldigt tidigt, alltså där de känner verkligen att fan, det här laget, vi har ett lag som fungerar här. Ja, precis, man ser att de har energi i spelet och en sån här härlig känsla. Man ser efter de har vunnit matcher att det är härlig glädje i omklädningsrum och så här, och det är viktigt, och ju tidigare man får den känslan ju bättre är det ju. Och jag menar, de kommer med en härlig start här i början på säsongen. Vi ägnar oss nu åt Modo HV71. Ny seger för Modo, Valle, som du ju någonstans håller en smula på, eller? Ja, det är klart att man har lite hjärta för Modo eftersom jag har spelat där i 4 år. Så att man har bra koll på laget och jag håller väl lite på dem, om jag ska vara ärlig. Sen så hade inte jag tippat dem så högt upp i tabellen kanske. Men de har ju visat nu sista matchen att de är faktiskt ett bra lag. Och de har i alla fall två raka vinster. Ska vi titta på en sekvens från matchen? En sekvens som visar på mindre bra målvaktsagerande. Det är ju Skröder där som gör ett mål bakom förlängda mållinjen på HVs målvakt. Ja, det är... tycker jag han ska ta. Det är kanske lite konstig vinkel bakifrån målet. Och här ser vi ett till mål som jag också tycker Erik Ersberg ska hålla. Vi ska säga att Ersberg utgick där och tog igenom målvakt efter honom, så att han fick inte stå hela matchen. Det kanske var rätt. Ja, alltså det är klart att det är svårt att skylla på målvakten. Men de här puckarna tycker jag att han ska ta. Speciellt den första där, att han verkligen täcker av hela vinkeln. För han står nästan bakom målet Skröder när han skjuter. Så den ska han verkligen ta.
Då går vi till matchen mellan Växjö och Färjestad. Den matchen såg ut som att Växjö skulle gå segrande ur, men där Färjestad så jobbade sig in i matchen på ett mäktigt sätt, får vi säga. Verkligen, eftersom Färjestad tog i ledningen och spelade bra i början. Sen vände Växjö och började trumma på och kom in. De är tunga och tog över matchen och ledde med 3-1. Och att Färjestad efter det kan vända och komma tillbaka med 2-3, 3-3 i slutminuterna, det visar moral och det är riktigt starkt gjort. De gjorde ett bottennapp senast i Färjestad, så att vända på det här sättet i det här läget är naturligtvis oerhört viktigt. Ja, verkligen. Och det känns som att de fick en rejäl kick här. Jag tror att Färjestad kommer få självförtroende efter den här matchen och växa i spelet framöver. För det här var en stark vändning mot ett bra tippat topplag som Växjö på 3-4 minuter kvar och få den här viktiga segern på extra poängen. Matchen gick som sagt till straffar. Vi har ju tidigare här under SHL-säsongen klagat på lite dåliga straffar. Det var en hel fina här hos er. Ja, verkligen. Det är härligt att se de här alltså, sköna dribblingarna upp i taket och straffar som det finns en tanke och lite energi i. Det här är ju snyggt, alltså. Riktigt läckert. Klepis gör sådär då, upp i taket med backhandsidan. Ja, och man ser den lilla detaljen, han fintar skott och får ner målvakten lite snyggt där. Och liksom, ja, det där är tjusigt, det där gillar jag att se. Nästa träff då från Linus Perssons sida kommer här. Distinkt handledsskott. Ja, det är kul att se de här straffarna. Säkert distinkt straffmål och sen avgörandet då Valle där Pettersson Wenzel. Riktigt snyggt. Väldigt följsam där och han är med hela vägen. Det man undrar naturligtvis är var vi har Växjö någonstans. Jag tror Växjö kommer vara topplag i år. Man ser, de visar tendenser på att de är bra, de är svåra att spela mot, de är tunga. De för spelet mycket. Såklart det är tidigt på säsongen, alla bitar är inte på plats ännu. Men man ser tendenser att de har mycket bra spel i sig. Det är klart att det här var ett bottennapp att tappa 3-1 hemma med 5 minuter kvar. Men jag tror att Växjö ändå kommer leverera i år. Vi har naturligtvis mer på gång från SHL. Snart så kommer Breitholtz att brisera listan naturligtvis. Och dessutom kvällens heta debatt. Vi får se om den blir het. Vi är strax tillbaka igen. Tillbaka, ny period här med Hockeystudion och vi bor i något så fint som heter SHL för närvarande. Och vi formligen äter hockey, vi har tagit hela 6 SHL-matcher idag där vi ska ta oss en titt på hur det har gått i dessa matcher. Och vi kan då återigen konstatera att Frölunda vinner mot Djurgården, Leksand får stryk mot Skellefteå, Linköping vinner mot Örebro, Luleå mot Brynäs och ser tunga ut, Modo ny seger den här gången mot HV71 och Växjö förlorar hemma mot Färjestad efter straffar. Tabellen i SHL ser ut enligt följande och där har vi då Husse Luleå i topp på en. Ja, det är lite anmärkningsvärt för min del, men de har börjat bra så att, ja, de leder rättvist såklart.
Djurgården, plats 8. Britons. Ja, ungefär där. Jag tror att de faktiskt kommer landa till slut. Jag är glad att Djurgården har lyckats ta lite pinnar i början. Och återigen, jag tycker inte att den här förlusten idag mot Frölunda är någonting att gräva ner sig så här jättemycket för. 8 tror jag är ganska rimligt vad Djurgården kommer kunna hamna till slut. Det här ser väl inte bra ut? Nej. För Leksand ser det dåligt ut. Mm. För Örebro också tyvärr. Vad säger Valle? Vad tänker du på framförallt när du ser tabellen så här långt efter 4 omgångar? Min första tanke är att ja, det är bara 4 omgångar. Det här kommer inte se ut så här om 4 till. Det tror jag inte, men överraskande av Modo tycker jag ligger där någonstans i mitten. Jag hade tippat dem i botten. Vi återkommer till tabellen senare. Vi ska snacka om det som somliga menar är det hetaste laget i Sverige. Det finns de som tycker det. Vi kände oss tvingade att dra till Norrköping och där träffade vi någon som var och är skapligt taggad. Vi är vackrast, vi är bäst. Vi är de som vinner mest. Hästen, hästen, hästen. Vita hästen, det är laget som aldrig tappat taget. Och motståndarlaget, det är det som ska bli slaget. Varje kille ska vi kämpa så att segern vi får hämta. Ja, och ju mer humöret det är det som tusen gör. Ut i vita länder träffas vi. Henrik Klefbäck, är du hästens största supporter? Ja, kanske viktmässigt, men inte. Jag törs inte säga att jag är den allra största, men väldigt engagerad och vill klubben och lagets allra bästa. Du är inte bara intresserad av ishockey, du har ju en förkärlek till tatueringar också. Vilken tatuering är du mest stolt över? Ja, det måste vara den på magen som föreviga klubbemblemet och lagen. Du planerar ju inte bara för en lyckosäsong för Vita Hästen, du planerar ju också för att bli helt tatuerad. Vad har du för planer för lår och ryggen? Ja, här på låret så kommer det bli en hyllningstatuering här om 2 veckor till fjolårets trupp som tog upp oss i Allsvenskan för att jag ska göra för att hela dem. Och sen på ryggen så är det på gång en liten romersk gladiatorstil med en liten touch av ironi mot vår kära grannkommun Linköping som det finns ett slags komiskt rotat hat mellan kommunerna. Vad tycker frugan om alla tatueringar? Ja, hon tycker vi ser så där, men hon har vant sig under alla år så att hon hänger nog på det i alla fall. Hon låter mig hållas. Klebäck i närbild följer sitt Vita Hästen. Det är många som gör utan, då ska vi väl säga, Husse, före säsongen var de ju. Men ja, det ser ganska bra ut. Ja, det här är härligt. Och är det inte härligt att se såna här fans som verkligen glöder och brinner för sin klubb? Jag älskar att se sånt här. Men är Vita Hästen ett lag för SHL, tycker Breitan? Nej, absolut inte. Men å andra sidan så sa jag precis samma sak om Växjö för några år sedan. Och det fick man ju äta upp. Mm. Det kanske är Vita Hästen som slåss om SM-guld om 5 år. Ja, världen är märklig. Är det någon gång de ska gå upp så är det nog i år, för sen kommer det bli ännu svårare för dem. Vi kollar till Hockeyallsvenskan och tittar på resultat från dagen och sen så småningom med en tabell då. Malmö Almtuna 4-1, Vika Skoga Rögle 6-4. AIK får alltså stryk igen den här gången hemma mot Timrå 2-3. Det är oss följande tabell i Hockeyallsvenskan ser ut enligt förhållande med Vita Hästen, Vika Skoga, Södertälje, Asplöven och Mora alla på 9 poäng. Vika Skoga en match mer spelad och i botten Björklöven och AIK.
alltså cementerade i botten. Alltså. Vi kan väl också, tycker jag, Valle, säga någonting om Västerås som ligger på 12:e plats. Har bara 3 poäng på 4 matcher. Det är väl egentligen ett väntat topplag. Ja, jo, absolut. Men som sagt, jag är lite skeptisk till de här första matcherna. Visst att de är oerhört viktiga att få poäng ifrån, men jag tror att det kommer se annorlunda ut om några omgångar. Fast det borde vara tillräckligt stressande för dem ändå. Det är nog inte där Västerås tänker att de ska vara, tror du, Husse? Nej, verkligen inte. Det är klart att det är jobbigt att ha så många lag framför sig. Jag tror Malmö kommer börja klättra nu. De känns som att de också kommer ta klivet upp på topp 3-placeringen snart. Det handlar nu om 60 avgörande sekunder, får man säga. Varje vecka så får någon av våra experter en minut i sitt förfogande att gorma eller brisera. Den här gången är Breitholtz som givetvis ska brisera. Är du redo för det här? Ja, jag tänkte jag skulle snacka lite om AIK. Vi såg ju på tabellen här att AIK låg tvärsist och jag tänkte snacka lite om AIK. Ja, ska jag starta dig, för att eftersom det är viktigt här att du har ju exakt bara 60 sekunder. Ja, jag vet. Och då vill jag lägga till som passus innan att nej, jag... det var det inte. Det var jo, inte. Jo, det jag är ju djurgårdare, men vill ändå snacka om vad jag tycker att AIK borde göra. Spännande. 60 sekunder har Breitholtz på sig från och med nu. Den 7 mars 1921 så spelade AIK sin absolut första match i ishockey. Jag tror inte att de kommer överleva sin 100-årsdag. För trots att jag är djurgårdare så vill jag såklart att AIK ska spela i högsta ligan. Jag ser mycket, mycket hellre AIK, Djurgården AIK än Djurgården Växjö eller Djurgården Örebro. AIK är en institution i hockey och ska spela i högsta ligan. Och i år är faktiskt i princip sista chansen att spela i högsta ligan för AIK. För från och med nästa år så måste man vinna mot ett SHL-lag i bäst av 7 matcher. Annars så kommer man inte kunna ta sig upp. Och det kommer inte något lag klara som inte har en enorm budget. Det kommer AIK inte ha. Och en liten passus. Inget lag tog sig upp alls i Finland när man testade det systemet. Ni såg lite bilder som rullade i bakgrunden här. Senast på matchen AIK hade hemma så var det 2200 människor på plats. Det är bara 10 sekunder kvar. Mm. Fuck! 2200 människor sa de. Jag tror inte att det stämmer. Jag kan äta upp Almtorps pung om det var så att det stämde. Så här, konsensus är. AIK, ni måste för tusan börja gå på matcherna. För snackar man med ledarna i AIK så är det absolut viktigaste ni kan göra som fans är att gå på matcherna. Då hjälper ni folk att skapa stämning och vad svårt var på 60 sekunder. Och faktiskt att AIK får in pengar så att de har råd att fortsätta. Fan vad svårt det var på 60 sekunder. Det är inte godkänt Breitholtz. Vi lär oss framförallt att en minut i Breitholtz värld är inte 60 sekunder. Men det är skitsamma. Det är intressant. Alltså. Du har ett förflutet i AIK och du ser vad som händer just nu. Ja, det är tragiskt att se de här bilderna och det Breitholtz pratar om. Det är ju så sant. Alltså, det finns ju ingen positiv energi någonstans om publiken inte kommer. AIK förlorar matcher. Ja, alltså... De släppte ju biljetter för SHL 2015. Herregud, alltså, vad händer? Det känns inget bra det här alls. Jag måste få utveckla i alla fall några sekunder till. För att på riktigt när man pratar med AIKs ledare så säger de att det bästa man kan göra om man är AIK-supporter är att köpa biljetter, komma på matcherna. Och det finns ju en mängd människor som är AIK-are som ser AIK fotboll spela. Ska ni kunna rädda er klubb så är det nu. Och ni räddar det bästa ni kan göra är att gå dit och stötta. Europakollen och det handlar om en kille som kan slå straffar. Kommer du väl ihåg straffarnas straff i VM, i hockey-VM som en viss Fredrik Pettersson la? Nu har han gjort det igen hemma i Lugano där han finns. Det är en sån där straff för målvakt. Ja, självklart kommer jag ihåg den från VM. Det är svårt, man hinner inte reagera riktigt på vart skottet ska komma. Kommer in med en full fart och skjuter allt man har. Liksom. Det är väldigt svårt att hinna reagera överhuvudtaget. Jag ska säga att Fredrik Pettersson tydligen har skadat sig i kvällens match mot Davos. Vi hoppas att det inte är allvarligt för Pettersson. Han är ju just en sån där lirare som vi skulle vilja se. Ja, verkligen. Det är en kille som alla vill ha i sitt lag. En riktig energiknippe och... Nej, han behövs i lag och det är kul att ha honom på svensk mark skulle klart. Det är synd att alla de här bra spelarna försvinner, men så är det ju tyvärr. Men det hade varit kul att se dem på hemmaplan. Kan man säga, Valle, eftersom vi pratade straffar idag och vi pratade straffar förra lördagen. Vad är det värsta för en målvakt? Alltså, vilken typ av straffar vill man absolut inte få emot sig? Alltså, jag tycker det är svårt när man kommer in med full fart och har öppet blad. Alltså, härifrån kan du dra, du kan skjuta, du kan göra vad du vill.
Så det tycker jag är absolut svårast. Och speciellt såna här lägen, alltså har man ett sånt pricksäkert skott så är det väldigt, väldigt svårt att hinna reagera från det läget. Poängligan i Schweiz är ju lite intressant eftersom vi har en hel del svenskar där, kan man ju säga. Pettersson just tvåa uppe på 8 poäng och sen så vimlar det av svenskar också. Ja, det är härligt att se att svenskarna levererar utomlands såklart, men det mest anmärkningsvärda är väl att Dick Axelsson bara gjort 1 poäng så här långt. Jag hoppas att han tänder till och klättrar i tabellen. Men många av de här killarna, det är ju spelare, vi var inne på det, som vi vill ha i SHL naturligtvis, men de väljer en schweizisk liga och det finns naturligtvis anledning till det. Ekonomiska till exempel. Ja, det är klart att det blir så, men på något sätt så känns det som att vi vill ha de bästa i Sverige att kunna se. Det är klart att det går inte att jämföra med NHL, men om de killarna som inte riktigt platsar NHL vill man ju kunna se på hemmaplan här i Sverige, så att det är ändå lite synd att de inte är i SHL. Om lite stunder så ska vi ta tag i kvällens debatt. Dessutom ska ni möta vår korre i NHL och dessutom vår lista naturligtvis vi strax tillbaka. Tillbaka i en superskön hockeystudio där vi snart ska dra veckans lista och dessutom snacka lite om det som är helt under isen. Det finns några saker. Innan det så kan vi konstatera att NHL närmar sig. Det är också roligt. Ja, det är väldigt, väldigt kul. Det här är ju den bästa perioden på hela året när både SHL, Hockeyallsvenskan och NHL faktiskt startar. Då kan man ju, i mitt fall nu när jag har tjej och litet bebis hemma, så får man ju smyga upp på natten och titta lite igen. Ja. Och då blir det som när man var liten, när man satt på natten och kikade NHL. Nej, så är det också hemma uppe hur som helst på natten? Med ja, exakt. Med skrikande bebis. Ja. Ja. Nej, men det är ju fantastiskt. Jag är ju Rangers-supporter så att jag håller ju ett extra öga och tumme för att det ska gå bra för Rangers. Vi ska säga att under den här NHL-säsongens gång så kommer vi att få diverse exklusiva rapporter från ingen mindre än Per Bjurman. Jaha, titta här nu då. Nu har det blivit helt konstigt. Jag dricker kaffe på en SHL-match på Globen i Stockholm. Så är det inte riktigt meningen att det ska vara. Och så blir det inte heller. Jag är bara här en kort sväng på Sveriges mästare. Och från och med nästa lördag då kommer det istället rapporter från den riktiga ligan på andra sidan Atlanten. Det här är bara en kort hälsning inför de stora äventyr ni kommer få för det här inslaget. Så vi hörs då från USA. Kompetent också, Per Bjurman alltså finns med oss och ger oss rapporter från NHL under säsongens gång. Hur mycket längtar valet till NHL-premiären 9 oktober?
Ja, det är klart att jag längtar efter det. Jag är också ett litet Rangers-fan. Men jag kommer inte ha möjlighet att kolla så mycket eftersom jag måste sova, eftersom jag börjar jobba där vid 6-tiden. Så. Men samtidigt... Får bita ihop. Ja, kanske jag sova på... Prioriteringar. Ja, jag vet inte när jag ska hinna med det faktiskt. Men sen när det drar ihop sig i slutet brukar jag alltid offra lite sömn för att kolla världens bästa hockey. Mina damer och herrar, dags för debatten. Den är 5 minuter lång, ska vara exakt 5 minuter lång. Och ordet är i princip fritt från respektive panelmedlem. Men ämnet är ju också naturligtvis givet, ska vi säga. Den här lördagen så snackar vi om reglerna, de nya reglerna i SHL. Vi snackar om hybrid-icing och vi snackar om de större ytterzonerna. Det finns en hel del synpunkter på detta. Är ni redo för den här typen av debatt? Absolut. Jag har en klocka i bakgrunden som... Jag kavlar upp. Du kavlar upp. Och jag tänkte att vi ska börja med hybrid-icing, bara så att ni är inställda på det. Vi startar klockan nu. Debatten får börja nu. Och hybrid-icing, vad säger vi om det? Vad säger Husse? Jag ser ingen skillnad ännu. Jag gillar inte det jättemycket. Det är en bedömningssak för domarna. Jag hade gärna sett touch-icing för att öka lite spänning i det hela. Man kan säga lite att det är en bedömningsfråga så tillvida att när det är lagom mycket kamp så blir det inte icing. Ja, det här är ju grekiska för mig. Jag förstår inte hur man ska kunna avgöra det i ett blixtmoment och alltid göra rätt. Jag tycker trams. Jag håller med Husse, jag tycker också att det ska vara touch icing. Är vi eniga här? Det är väl samma sak? Alltså jag tycker ändå att det är, man får in lite snabbare spel i det hela. Man måste verkligen checka på varje puck och inte bara låta den gå. Jag ser lite mer positivt än vad ni ser i det. Men samtidigt att man inte får någon skada, menar du då? Alltså att man ändå inte riskerar livhanken för man gör det. För jag är ju inne på att man måste riskera livhanken. Nej, men jag tycker faktiskt på riktigt att så här, fan, det är en kampsport. Och såklart det ska vara kännbara straff om man skadar någon ordentligt i den situationen. Valéan, vad säger du? Ser du risker med det här trots allt? Eller? Nej, men alltså, det är klart att i början att det är lite svårt att bedöma. Det är svårt för spelarna, det är svårt för domarna, men jag tror att det kommer bli riktigt bra alltså med det här. Snabbare liksom. Men du vill inte ha touch-icing? Alltså, jag tycker vi tar ett steg i taget och jag tycker vi gör det bra att komma från den vanliga icingen till det här i alla fall. Klarar alla SHL-spelare en touch-icing? Ja, det tror jag definitivt. Alla kan slå en i alla fall, det vet jag. Exakt. Ytterzoner då? De större ytterzonerna. Ska vi höra vad vår supersvid Henke Lundqvist sa inför säsongen om Sveriges nya regler när det gäller ytterzoner? Ja, det ska faktiskt bli intressant att se. Jag märkte ju en stor skillnad borta i USA. Då, men rinken är ju ganska liten där borta. Så just att framförallt i powerplay, att backarna har enklare att hålla pucken i zon och kontrollera ett powerplay på ett annat sätt. När blå linjen är närmare mål så är det lättare för försvarande lag att styra ut puckarna och sätta mer press. Och här i Europa är ju rinken så bred också, så just ytorna som nu kommer finnas i anfallszon kommer ju vara betydligt större. Jag vågar inte riktigt säga hur det kommer påverka, men jag kan ju tänka mig just de här bra powerplaylagen med bra backar vid blå linjen kommer kanske gynnas ännu mer just med tiden de kommer få och spelmöjligheterna som kommer öppna sig. De här ytterzonerna skulle ju innebära fler mål, men så har det ju inte blivit. Nej, och det tror jag inte alls på. Vad jag har sett så känns det som att det blir mer defensivt, det blir tempofattigare spel. De skickliga spelarna drar sig istället ifrån målet istället för att ta sig till målet. Man får mer tid och det tycker jag inte alls är positivt. Men blir det inte lättare för ett lag i powerplay att hålla pucken i zon? Ja, fast det går inte ut på att hålla pucken i zon. Du vill göra mål, du får avslut på mål och liksom kalla balliken för att få mål. Nu känns det ju som ofarligt om backen skjuter från blå linjen. Vad säger Valle om detta? Jag håller med Husse. Alltså, jag känner att jag som målvakt får mycket mer tid på mig att förbereda mig för skottet. När de kommer in i anfallszon är det som de står vid rörlinjen. Lite så känner jag att man har väldigt mycket tid på sig som målvakt att förbereda sig. Man kan inte ha hybridlinjer då, att de bara kanske är imaginära i domarna så att de blåser när de känner lite för kanske det. Kommer. Kanske kommer. Mm. Vi gör precis som internationella ishockeyförbundet säger. Men vad jag har hört av dig tidigare, Husse, så tycker du att det är lite tramsigt där. Du tycker att det ska vara NHL-mått egentligen, rakt över? Ja, jag vill ju få in det här med mindre ytor, mer fart, mer
intensitet i spelet och just det här med större ytterzoner. Jag förstår inte riktigt logiken i det hela om jag ska vara ärlig. Och det märkliga med det här är att de har, om jag, min kompis Thomas Ros som kan allting om ishockey, det har han som lär mig allting. Han berättade att det här har man inte ens testat någonstans i Europa, att göra på de stora rinkarna att flytta ut zonerna. Så att man har så tagit ett beslut att så här ska vi ha det i hela Europa utan att ha prövat det någonstans i Europa. Det är ju idioti. Är det? Ja, jag håller med. Ja, men alltså i NHL är det ju ändå så att zonerna är ju längre och man kanske tänkte, ja men där är det ju lite mer fart i spelet, men det är ju som ni säger, det är ju rinkarna det beror på och det är inte hur stora zonerna är. Får inte heller glömma bort att de är ju lite skickligare hockeyspelare de flesta som spelar i NHL än i SHL. Eller? Vad säger man som målvakt i Damkronor av alla om det som vi är inne på i NHL-måtten? Skulle du vilja ha mindre rinka? Absolut, det hade blivit mycket snabbare spel och jag tror att vi skulle få mer publik av det också. Mm. Att det hade blivit roligare att se på och det hade gått fortare. Och, ja. Skulle vi få fler mål? Ja, definitivt. Men varför håller man på sig inom hockeyn i Europa? Varför kan man inte bara bestämma sig? Varför kan, för det verkar så att väldigt, väldigt många vill det här. Man hör hela tiden, men det blir aldrig så. Nej, alltså jag vet faktiskt inte heller. Det känns som det sitter några 50-åriga gubbar och tar beslut utan att spela hockey. Och så som Ros pratar om där och det tycker jag är fel. Jag tycker att det ska vara mer aktiva spelare som har med och säga om det här. Debatten är slut. Vecka 38, det är det vi ska sammanfatta nu på vårt sätt. Det är en unik lista och kanske är den även het. Vi får se vad ni tycker. Veckans lista kommer här. På plats nummer 5. Han heter James Sixsmith. Snacka om drömmål. Ja, absolut. Han lurar upp hela Malmöförsvaret. SSK vände i seriefinalen. Han gör exakt det som jag hade gjort om jag hade varit i precis den här situationen. Titta här. Första backen. Hej då, vi hörs. Och sen så åker jag bort hit och så bara sätter jag. Precis så hade jag gjort. Plats 4. Snacka om fullsatt. Vi är i Globen. Ja, det är det här man älskar som hockeyfans och hockeyspelare. Finns det något bättre att komma in och spela inför en fullsatt Globen och få den energin som publiken ger? De hoppar, de studsar, de skriker. Det är här vi vill se mer av i SHL. Det är grymt. Plats nummer 3. Vi kan inte undgå att ta med Skellefteå som tågar på. Ja, trots att man har tappat hur många spelare som helst från förra året, bland annat Bud Holloway och Jocke Lindström, så går det riktigt, riktigt bra för Skellefteå så här inledningsvis. Och på plats nummer 2, någonting som Karlskronas backar kanske vill glömma. Ja, Greg Squires, han bara säger, hörru, vi hör sen, jag tar pucken och så åker jag gör mål istället. Du kan ju stanna där nere. Kolla, han bara glider ifrån. Det är ett skämt. Stackars Karlskrona-människa, han får väl åka pissvänna hela helgen. Och som nummer 1, plats 1 på veckans lista. Hon heter Vilma Karlsson, 13 år gammal. Hon är alltså född 2001 och är 13 år och debuterade faktiskt idag i Brynäs damlag. Vilken talang. 13 år och debut i Brynäs A-lag. Det låter ju helt, det låter ju omöjligt egentligen. Ja. Eller hur? Ja, det är imponerande. Några mer reflektioner som vi gör till listan? Daniel, är något speciellt som... Nej, jag tycker vi har en bra start med listan. Ja, jag tycker faktiskt det. Det här är en lista som jag själv uppskattar väldigt mycket. Så att, nej, heja oss. Uppskattar du även den listan som handlar om det som är under isen? Ja, jag tycker ju att det är dags att vi utökar under isen. Vi kände ju på lite förra veckan om vi skulle ha kanske någonting som inte platsade på listan. Men dags att utöka, för vi har hittat en hel del saker som inte funkat. Under isen alltså. Det finns en hel del saker. Kolla här. Plats nummer 5 på under isen-listan hittar vi hjärnsläppet som Brynäs stod för i onsdag. Så ska man inte avsluta en match om man leder. Nej, men vad fan, de leder matchen. Anton Rudin försöker förbättra sin statistik genom att försöka skjuta mål. Det blir icing och såklart kommer det i röven Växjö gör mål 1957. Usel! Och plats nummer 4. Färjestad spelar 5-3. Och 5-3 kan man spela på olika sätt. Ja, man förväntar sig då att göra ett offensivt mål. Men istället, vad gör de? Jo, de släpper Samuel på som fri och får göra mål 3-5. Det kan inte hända. Det är någonting som det verkligen blir en bakläxa på.
Och plats tre då, Linköping, hade noll skott på mål under en hel period. Ja, det här måste vara någon form av unikt rekord. Det är oerhört svårt att göra mål i ishockey. Det är ännu svårare att göra mål i ishockey om man inte skjuter pucken mot motståndarens mål. Inget bra period. Plats nummer två. Publiklaget Leksand. Vart tog succén vägen? Ja, Leksand har alltså gjort 0,75 mål per match så här långt. Och, ja, man måste göra mål för att vinna matcher, så är det. Och på plats nummer ett. Vi sätter dit AIK. Det går trögt typ. Ja, det är folktomt. De släppte häromveckan biljetterna till SHL 2015. Det är hybris och trots det, det blir inget resultat. Det är bara tråkigt att se att AIK är där med. Ja, man har svårt att släppa det lite, Daniel, som du var inne på med AIK. Som ju man har hört så mycket om inför. Och det känns som total hybris. Jag tycker bara att det är så oerhört tråkigt. Jag tror inte folk fattar att AIK håller på att dö som hockeyförening. De kommer inte finnas kvar. Det kommer inte finnas ett AIK om de inte hittar på någonting. Och det är många som måste göra någonting. Laget måste börja producera framåt. Och publiken måste börja komma. Ska vi så att vi, med tanke på dagens match, förlusten igen för AIK, ska vi höra vad Viktor Ekarv sa om förlusten direkt efter matchen? Fem raka förluster nu. Hur tufft är läget i AIK? Nej, det är klart det är tufft. Det är aldrig kul att förlora, men jag vet fan, det är så jävla, just nu så direkt efter så är det bara, man tänker mest på den här matchen. Något ljus, Husse? Finns det något ljus? Alltså just nu känns det ju väldigt mörkt. Det känns som alltså en tung period. Publiken kommer inte, de spelar inte bra, de levererar inte. Jag tror ju i och för sig problemet ligger någon annanstans, att de har inte kul, grabbarna. De känner bara en press. Alltså, de har åkt ner i allsvenskan. Pressen finns och så har kanske inte spelat truppen till att göra någonting av det heller. Och sen som om inte spelet är en olycka så var det andra olyckor i AIK också. Är det någon gång de skulle behöva Peter Gradin, ja, så är det just nu. Ja, herregud, att han ramlar ner för ett litet stup med sin åkergräsklippare och får den på sig ett par hundra kilo tung. Och jag kunde ju stryka med. Tack och lov blev det bara 4000 brutna revben. Nej, men varenda revben gick sönder. Ja. Men nej, det är katastrof. Jag hoppas verkligen att AIK kommer på något sätt ta chansen och göra det i år. För att klarar ni inte att gå upp i år så är det kört för evigt. Vad säger du, Valle, som djurgårdare i och för sig, som du spelar nu, men AIK, om det så att säga barkar åt helvete för laget? Hur skulle det kännas för dig? Nej, det är väldigt tråkigt. Jag har ju spelat i AIK förut också. Jag vet hur mycket många känner för klubben och det är ett oerhört viktigt lag för hockeyn i Stockholm speciellt. Alltså har de här derbyna, Djurgården och AIK, det är de bästa matcherna. Och ja, det är väldigt viktigt år som Daniel säger. Alltså, går de inte upp nu så är det väldigt svårt att ta sig upp. Vad tror du just när det gäller Peter Gradin? Hur viktig är han i det här läget egentligen? Nu kan han ju inte hjälpa dem eftersom han skadades allvarligt. För det första är han ju en AIK-ikon och sen så, som ny tränare och allting. Och så händer det här. Det är klart att det, med allt som är... Alltså det är bara uppförsbacka. Men som Daniel säger, vi ska vara glada för att han är kvar i livet. Herregud, vilken tuff olycka, men stark som han verkar vara så är vi gott mod och förhoppningsvis när han kommer tillbaka, det vet vi inte, så vill han säkerligen vända på det här, Peter. Vi fortsätter följa AIK och all annan hockey, precis som vi gör i den här hockeystudion varje lördag. Vi är klara nu. Ja, det gick fort idag. Jag är fortfarande upphetsad över mina 60 sekunder. Jag tror att det var en fejkad klocka. Jag tror bara att jag fick 20 sekunder. Något fel var det. Jag tycker vast, verbalt och kompetent. Över hela linjen. Ja, och fantastiskt skönt att vi har någon som faktiskt har koll på det defensiva för en gångs skull. Det ska bara vara en massa forward här inne. Jätteskönt tycker jag att Valle är med oss. Kul att ni var här och kul att ni tittade. Vi finns här varje lördag. Vi pratar om SHL och om all annan hockey. Vi ses om en vecka.